Hej och välkommen till en introduktion om lönerevisionen vid Uppsala universitet. Vilka är vi? Jo, SACO-S-föreningen vid Uppsala universitet. Jag heter Kirsti Höglund och är samordnare vid SACO-S-föreningens kansli. Och jag heter Charlotte Svenning-Deiser och är handläggare vid SACO-S-föreningens kansli. Introduktionen till lönerevisionen är en del i vår serie om just lönerevisionen vid Uppsala universitet. Den här första delen av introduktionen fokuserar på externa faktorer såsom det centrala avtalet, varifrån pengarna kommer och hur inflationen påverkar avtalsrörelsen. Att vi har en lönerevision varje år regleras i RALS 2010T, det centrala kollektivavtalet för dig som jobbar i statlig sektor och är medlem i ett förbund som är anslutet till SACO-S. T i RALS 2010T står för att det är ett tillsvidareavtal. Och eftersom att det är omöjligt att förutspå hur löne- och prisutvecklingen kommer att se ut tills vidare kan avtalet inte innehålla siffror och därför är avtalet sifferlöst. Det finns alltså inga lägsta eller högsta belopp i avtalet vad gäller lönehöjningarna till medarbetarna. Hur universitetet tänker kring lönesättning hittar du i filmen Rätt lön. Hur fungerar då ett sifferlöst avtal? Jo, svaret på det är att de centrala parterna, SACO-S och Arbetsgivarverket, är överens om att staten och därigenom även Uppsala universitet behöver förhålla sig till löneutvecklingen i industrin och näringslivet. Av det följer att även om avtalet är sifferlöst så finns det ändå siffror vi behöver förhålla oss till i samband med lönerevisionen. Det finns ett slags tak eftersom staten inte får vara löneledande, men också ett slags golv så att lönerna inte blir för låga. Om de blir för låga riskerar staten att tappa alla sina bästa medarbetare till industrin och näringslivet. Det sifferlösa avtalet innebär också att det inte finns några minimilönesatsningar i RALS 2010T. Utan lönerna ska vara individuella och utgå från arbetets komplexitet och medarbetarens prestation. Varifrån kommer pengarna till lönehöjningarna? De flesta lönerna vid universitetet finansieras av statliga medel eller av externa anslag. De statliga medlen räknas upp varje år med en så kallad pris- och löneomräkningsfaktor. Det kan vara bra att veta att den generellt sett alltid är lägre än de faktiska kostnadsökningarna. Därför det ofta kallas som en urholkning av anslagen till den högre utbildningen. Alltså att universiteten får mindre pengar varje år för att utföra samma uppgifter. Det går att ha många åsikter om det, men vi går inte djupare in på det i just det här sammanhanget. Vad gäller de externa anslagen tillkommer inga extra pengar till lönerevisionen, utan löneökningen behöver inrymmas i anslaget. Därför är det så viktigt att planera för lönehöjningarna i samband med ansökan. Det är viktigt att forskaren tänker på det när hen tar fram sitt förslag till budget. Det är minst lika viktigt att arbetsgivaren bedömer om sagda budget är rimlig eller inte. Alla forskningsansökningar måste godkännas av en arbetsgivarföreträdare. Dock är en budget inte ett avtal om lön. Även om det i ansökan finns en beräknad löneförhöjning med, säg 2000 kronor ett angivet år, så kan den faktiska höjningen vara både högre och lägre än det. Viktigt i det här sammanhanget är att oavsett varifrån pengarna kommer så ska lönerna utgå från rätt lön. Se mer om det i filmen Rätt lön. Men hur påverkar inflationen lönerevisionen? Om priserna går upp mer än lönehöjningen, då räcker ju lönen till mindre. Hur kan facket gå med på det, kan en undra. I Sverige styr regeringen finanspolitiken. Riksbanken styr penningpolitiken och arbetsmarknadens parter styr lönepolitiken. Det här är 3 hjul som måste och behöver vara i balans med varandra. Som till exempel när priserna på energi och mat ökade kraftigt under 2022 och 2023 med anledning av kriget i Ukraina. Fanns en gemensam ambition att ratta på de här 3 hjulen för att komma ur krisen så fort som möjligt. Det innebar att regeringen försökte minska den omedelbara påverkan på hushållen genom olika typer av skattelättnader och stöd till hushållen och näringslivet, som till exempel ett elstöd. Riksbanken svarade med att höja räntorna för att balansera hushållens konsumtion och sparande.
Arbetsmarknadernas parter enades om att både näringslivet och hushållen fick gemensamt ta ansvar för att båda skulle överleva de ökade kostnaderna på marknaden. Det innebar ett industriavtal för 2023 och 2024 som tog viss höjd för inflationen, men långt ifrån fullt ut. Lokalt på Uppsala universitet innebar industriavtalet att vi fick siffror att förhålla oss till, ett tak och ett golv. Och nej, det motsvarade inte prisökningarna i samhället. I del 2 av den här introduktionen kommer vi att titta på mer om hur lönerevisionen går till vid Uppsala universitet. Vi har dessutom ytterligare filmer om lönerevisionen. Lönesamtal, lokal förhandlingsmodell, lönesättande samtal, rätt lön, varför påverkar lön, retroaktiv utbetalning och doktorandlöner. För mer information om lönerevisionen, titta gärna in på vår webbsida saco.fackorg.uu.se. Och självklart kan du alltid kontakta oss på sacos@uu.se. Hej då! Hej då!